Vi ber befolkningen som tittar på detta meddelande att hålla sig lugna. Om ett ögonblick kommer vi att sätta en nödlarm för hela Sverige. För några dagar sedan slutade tredje världskriget och alla länder som är inblandade i konflikten borde inte attackera nationer. Ryssland har inte respekterat fredsfördragets regler, Göteborg förstörs och bränns brutalt av ryska militära styrkor. Nu sa den svenska regeringen att den inte kommer att tveka att meddela NATOs nya ledare, Storbritannien med hjälp av att säga att danska, brittiska, tyska och polska militär. Государство Гетеборг вот-вот падет, это верно, его теперь враги, русские, говорят с ним. Наш народ, Россия-матушка, решила перед вами немного помиловать, что нам делать. Мы собираемся запустить 15 мощных ракет по Гетеборгу, Мальмю и Упсале. Да, кстати, ваши союзники Польша и Дания не смогут вам помочь, они решают проблемы вместе с нами. Да здравствует матушка Россия!